Välkommen tillbaka till denna videokurs i Darktable 3 på svenska. Denna gång kommer det handla om snabbvalspanelen. Ett sätt att underlätta för nybörjare. Vi befinner oss här i ljusbordet och ska in till mörkrummet. Och då kan vi klicka på denna bild. Här har vi en bild på en kaja. Och här har vi ett gäng moduler, runt 60 stycken. Och vill man inte sitta och försöka hitta rätt bland dessa, så kan man göra som så att man går in här. Man har olika arbetsflöden. Man har nybörjare, standard, alla moduler. Moduler som är utgående. Man har det gamla sättet, display referred, att jobba mot, och man har ett annat arbetsflöde, scene referred, det är det nya sättet. Och man kan även konfigurera sina egna. Om vi går in här, arbetsflöde, nybörjare, så ser vi att man är lite mer begränsad på modulerna. Det är inte de här 60 modulerna längre, utan det är bara dessa. Här till vänster har vi en snabbvalspanel. Och vad har vi här? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 stycken. Och det är väl helt okej. Man kan börja med att reducera brus. Objektivkorrigering. Behöver vi rotera den? Nej, det behöver vi inte. Den kan vi stänga av. Man kan ljusa upp den lite. Och som vi ser så rör sig histogrammet här uppe. Och man kan även använda histogrammet för att scrolla med. Man tar musen här och scrollar. Det är exakt samma sak. Färgkorrigering, det är ju vitbalansen. Färgbalans RGB, det är mättnaden. Man kan öka på lite med mättnad, lite kontrast. Någonting sådant. Och så lokal kontrast. Är vi nöjda där? Ja, man kan trycka på den här för att se. Ja, den ser väl helt okej ut. Kanske lite ljusare. Gå upp på histogrammet. Dra den lite ljusare. Så något. Och då är det som så här att utöver dessa här så har vi en massa genvägar här till höger. Så om vi nu går in på färgbalans RGB. Så kan vi klicka på den genvägen. Så får jag upp den fullständigt. Och jag kan nolla den. Och jag kan även här högerklicka och lägga till en fördefinierad profil. Den ser väl helt okej ut den också. Kan öka kontrasten lite till. Sånt. Om vi går tillbaka hit så har vi lokal kontrast. Och så ser den ut. Om vi nu zoomar in på kajan. Så finns här också fördefinierade. Det finns HDR-läge. Och det finns klarhet. Någonting sådant. Och skulle vi nu vilja ha lite mer skärpa på bilden så kan vi antingen försöka leta efter den här skärp. Den hittar vi inte här. Eller så kan vi ta här i sökfältet och skriva skärpa. Och då får vi upp knappen skärpa eller modulen skärpa. Eller diffus och skärpa. Den kan vi högerklicka på. Någonting sådant. Lite väl mycket. Man kan då ta lite soft. Någonting sådant. Det kanske var för att jag hade dubbel skärpa här. Om jag stänger av den så blir det kanske inte så. Så. Lite bättre. Så någonting. Mer behövs inte för att man ska ha en färdig bild. Jag tackar så mycket och hälsar välkommen åter.